Är det så att det som gör att det är mörkt här är egentligen inte att det är vattenblock hela vägen ner, utan om det är ett vattenblock någonstans så blir det bara mörkare och mörkare ju längre ner man kommer. Jag antar att vi kan försöka bevisa det genom att hoppa upp här och se sky 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Alltså, oh my god! Det är det! Men vad fan. Vad jävla korkat att den inte tar hänsyn till att det bara är ett vattenblock, utan den bara tolkar det som att det är vatten där och så ska det bli mörkare och mörkare. Jag är en creative replika av Lekanen nu och har hållit på lite med olika system, så jag ni ser, först använde jag minecarts, tänkte man kunde ta dem i minecarts och kasta av dem med activator raids, men det var ingen smart idé. Sen provade jag med pistons och såna här flygmaskiner som typ funkade men som var lite ineffektivt eftersom man måste sätta på dem. Har man såna här igång under liksom längre tid och så lämnar man chans och sånt där, så kommer de gå sönder liksom, för de fastnar när de åker. Så då måste man aktivera hela farmen och det känns bättre att bara man ska kunna gå hit. Det här är ett intressant alternativ. Att ha en iron golem här som alla blir sura på. Jag tror att vi kommer behöva en liksom piglin som alltid är förbannad då. För om jag gör så här. Nästa som faller ner, kommer han vara förbannad? Det ser inte ut så, eller hur? Om vi har en piglin här, som bara vet om att Iron Golemen är elak mot honom. Hur man nu gör det. Förmodligen genom att få honom att landa där. Så till exempel han hade kommit ner här. Ja, ah, men exakt, exakt. Så får vi det problemet, ja. Åh, oh, de är så sugna på att slåss alltså. Kom an då. Nej, du ska vara där nere. Så där kan man göra. Och sen låsa in honom. Och sen ge den här grabben en name tag. Eller bara ett bättre svärd. Så nu borde han vara så här att han inte kommer despawna. Men han är förbannad på Iron Golemen. Och då berättar han för alla de här att de också ska vara förbannade på Iron Golemen. Är detta någonting som håller i sig? Liksom om jag nu skulle lämna den här platsen. Vad händer med de nya då? Kommer han fortfarande berätta att Iron Golemen är en bitch? Det ser ut så. Kan han tappa aggro på Iron Golemen medan Iron Golemen står bredvid honom? Jag vet ju att de tappar aggro på en player när man har lämnat Nether ett tag. Så man kanske behöver fler såna här liksom. Man behöver en radda med sura gubbar här. Men. Så om jag implementerar detta på riktiga servern så verkar det ju som att detta kan funka. Nice! Går det att sova nu? Är detta natt eller? Jag tror inte det är det, va? Kukan. Men okej, då ska vi implementera det här. Det betyder att jag har allt detta vattnet som jag satt ut i onödan att ta bort nu. Och alla de här. Ja. You live and you learn. Aj, som fan. Då behöver du lite temporary blocks.
Jag borde förstås stänga planen. Man får bli riktigt snacka. Det är fan trippy att springa här med shaders. Allting bara gnistrar och blänker överallt. Känns som när man går... ni vet, jag vet inte om ni har hållit på med stadsfotografi, men stadsfotografi när det är regnigt. Det är också så här liksom, allting bara blänker och det glänser överallt och man fattar inte vad som är riktigt och vad som är reflektioner. Eller att köra bil när det regnar, det är ungefär samma vibe. Det är bara massa prickar av ljus. Köra bil när det är regnigt och natt ska sägas. Fy fan, vilken hemsk upplevelse det är. Okej. Okay. Vi är tillbaka. Och det har blivit så här nu. Jättesnyggt, eller hur? Så nu ska vi få hit en Iron Golem. Och sen tror jag att det börjar bli dags att aktivera portalerna. Fan vad gött. Då ska vi göra det på något snyggare sätt än vad vi gjorde på vår... hittepåvärld, va? Så inte sten kanske. Guld, yellow, guld är ju coolast, eller hur? Med tanke på att det är en guldfarm. Oj, vänta. Jo, men det är ju rätt. Det där är dock inte rätt. Jag behöver lite markyta här. Medan vi ändå håller på här. Men sen ska det bort. Så. Nå hela vägen bort. Jajamän. Nice. Här ska vi ha en Iron Golem. Men det går bra. Nice. Och vad, det här hålet är ju lite mindre än det som var i Creative. Så frågan är vart vi ska ha vår gubbe. Han borde rimligen vara typ här. Här? Funkar det? Där borde han kunna stå utan att bli mördad. Men frågan är... hur vi ska få honom att gå från där han blir mördad till dit. Vi kommer basically behöva ta bort den, right? Och sen se till att han knuffas hitåt. För att snabbt placera ett block där. Föredragningsvis så skulle jag ju vilja ha en likadan på andra sidan. För jag för mig... att de kan så här sluta vara aggade. Och om man har två stycken så påminner de varandra om att fortsätta vara aggade. Och i så fall så skulle vi vilja göra så där. Så har vi två stycken ställen där han kan agga dem. Och så ska vi ha ett sätt för dem att komma ner dit. Så om vi bara bygger så här. Så blir det... en bra temporär plattform. Och så gör vi samma sak på den här sidan. Så där. Och nu går jag och skaffar mig två diamantsvärd. Och då kanske ni tänker, jävla diamantsvärd, det är ju så jävla onödigt. Du kunde ta något enklare. Ja, men vet du vad? Jag orkar verkligen inte hålla på med name tags. För det är mer rare än diamanter. Och dessutom är det lite lustigt att de håller i två diamantsvärd. Och då aktiverar vi helt enkelt portalerna nu då. Borde vi kunna göra. Vi borde kunna göra så här, så kan folk komma in därifrån från sidorna också. Om de vill ta den vägen istället för att droppa ner här uppe. Men nu är det egentligen bara att se till att vi får någon som vill komma hit. Ja, där har vi en till exempel.
om du vill hoppa ner någonstans. Du verkar väldigt sugen på att gå tillbaka till din portal då. Din kompis här kanske... Men jävlar vad de är taggade på portalen. Du hoppar ner där. Och så får man vara rädd med guldblock nu då. För så fort han hoppar ner här så är det en stor risk att järngubben slår honom. Ja, nej. Hur fan ska man sätta ett guldblock där? Oh, men det här är inte så dumt faktiskt. Och nu kan jag få ett guldblock här. Med möda alltså. Fuck me. Man sätter ett guldblock där nu. Ja, nu kommer folk som är sura här. Det är jättebra. Och här är folk sura. Det är också jättebra. Så om jag droppar ett diamantsvärd, tar någon av er upp det? Ja. Om jag droppar ett diamantsvärd här, så tar någon av er upp det. Jajamän. De borde nu vara permaaggare. Nej, döda dem inte. Vad fan, du ska inte kunna nå dem där. Du tar ju bort hela poängen. Kan du nå dem även om det är en sån där? Eller tar du bort din möjlighet att döda dem? Sen ska vi göra så här. Rensa bort våran plattform. Och jävlar vilken parkour man. Nej men vad fan, du kan ju döda dem nu. Det är så jävla dumt. Tanken var att han inte skulle döda dem. Problemet nu är att så fort de här... så fort jag lämnar här, de spånar alla förutom de som har diamantsvärd. Så kommer han agga de som har diamantsvärd, för han når dem. Anledningen till att han inte dödar någon nu är för att han är aggade på dem. Han är fokuserad på de här. Här nere. Så fort han attackerar fortfarande de här jävlarna liksom. Så helst skulle jag vilja flytta den här ett block hit. Men då kommer detta problemet va? Att de kan... Vad fan placerar jag den? Nu vore det väldigt bra om någon av dem sprang upp här och dit. Hur någon tänker göra det? De verkar typ pathfinda bort från det. Ja, oh, nice. Du är där. Ja, men spring inte bort och... Ja! Snyggt. Nu har vi en nere i hålet här. Så då blockerar vi av honom så. Du kanske först ger honom diamantsvärdet. Inte mitt, utan ett sånt här. Ta upp det, du. Snyggt. Så gör vi så. Och ta bort de här blocken. För jag är lite rädd att han inte kan se Iron Golem annars. Och det där är lite kusligt. För han kommer ju kunna attackera Iron Golem på riktigt. Men om vi bara ser till att man inte kan komma dit. Genom att sätta ut guldblock på det här sättet. Det är lite lustigt för hela detta ombygget som har varit så jävla mödosamt. Genererar inte ett block mer guld i timmarna. Alltså, utan det är ju bara utseendemässigt uppgraderande det här. Och här har ni också kommit ner. Det var ju smidigt. Då gör jag så att jag tar bort den här. Som uppenbarligen inte behövdes. Droppa ner. Och jävlar. Och jävlar vad många som vill dit nu helt plötsligt. Ja,
nu går ner här. Han har ju fuckat upp det här också. De här har ju hamnat här av någon anledning. Men det gör inte så mycket för de är begränsade av staket. Nej, det var de tydligen inte. Hur fan kom han över staketet? Nej, han kom inte över staketet. Han kom igenom. Han sank, det är ju ett guldblock som saknas. Hallå, sluta med mig. Det är en sån här som saknas. Det förklarar nog varför de här kom ut också. Okej, men sådär. Då är vi ju mer eller mindre klar. Den ser ju mycket bättre ut nu än vad den gjorde innan det här avsnittet. Men då säger väl jag som så här. Tack för att ni har kollat. Och prenumerera för mera. Så ses vi nästa avsnitt. Ja, nu tänker jag göra. Hej då!